Du Micke, jag hittar ju på lite flöten i andra rummet där. Jag är ju alltid meta med såna här flöten. Arma dig. Varför ska ni, vad är det för fel på de här flötena då? Ja, alltså... De funkar genom alla tider ju. Ja. Ja, det är ju naturligtvis sinnebilden av en svensk sommar. Ett frigolitflöte som guppar i vattnet. Exakt, idyllen. Så är det. Men är det det bästa för att fånga så mycket fisk som möjligt? Det är det ju inte säkert. Absolut inte. Men jag inte. Ser ju det i alla fall. Du ser det, men fisken känner det också. När de försöker att ta betet så innan den här kroppen försvinner under vattenytan och du ser att det är ett riktigt hugg, då får den slita rejält. Men det ska ju vara en rejäl fisk om jag ska få en fisk. Ja, men om du har ett av de här flötena istället med något känsligare topp och ännu känsligare topp, då lär du få betydligt mer napp och betydligt mer fisk, det lovar jag dig. Ja, du pratade någonting igår om att de känner av det så spottar de ut det. Absolut, så är det ju. Känner fisken motstånd när de tar ett bete så är det lätt att de spottar ut det. Och här känner de ju maximalt motstånd. Så för mig som tävlingsfiskare och tävlingsmetare så får jag kalla kårar i ryggen på mig när jag ser detta. Men jag vet ju att det är oerhört populärt och jag har också börjat att meta vid brygga med ett sådant flöte, men jag skulle inte rekommendera att göra det längre. Jag vet ju, min morfar, vi var fiska mycket i Finland och han hade just riktigt stort sånt där flöte och riktigt stor krok, men han sa ju så, och så gjorde han jättehårda mothugg så där, det ska vara en rejäl abborre om jag ska, annars kan det vara, så han. Ja, fick ju någon på kilot också. Sådär. Ja, det hände säkert, ja. Men han hade säkert kunnat få betydligt mer säkert, om man hade fiskat med någonting annat. Så är det. Ja, men det är sådana här vad du rekommenderar då? Så. Det skulle jag varmt göra. Det är ju flöten som kostar bara en bråkdel mer än vad ett sådant kostar. Men man får ju betydligt roligare fiske. Du får ju många fler napp. Men då är det bara den här röda delen som sticker upp ur vattnet då, eller? Ja, precis. Det här är ju färdiga riggar. Så här är ju bara toppdelen som man sticker upp i vattenytan. Här, det här köper du också ibland färdigriggat på en bensinmack. Absolut. Eller så. Men då är det ju oftast hela det röda partiet. Och det är väldigt mycket motstånd för en fisk att dra ner under vattenytan. Okej, okay. Vad bra. Tack, kanske ska jag köpa såna här. Nu sticker vi iväg och fiskar.